Omar Edari har två jugospelare runt, så hittar ändå Linus Hallenius. Stark han är igen, Hallenius, och han reducerar. Vilket skott han får på. Linus Hallenius reducerar för Sundsvall efter snart 30 minuters spel. Det är hög klass på den här killen. I 28 minuter såg vi ingenting offensivt av Sundsvall. Sen presenterar han sig då med högerfoten. Ett ganska bra skott. Men Bråtvedt räddade. Och sen här då, vad är det här? Ta emot bollen, lägg den till rätta och sen bara smälla upp den. Det är ju ett oerhört fint mål som doftar skyttekung. 18 mål alltså, varav ett på straff under förra säsongen på 29 matcher för Linus Hallenius. Han stod ju för rätt många snygga mål också, Linus Hallenius, under förra säsongen. Har du yta att gå på? Det blir Omar Edari, viker han in, vad gör han? Edari skjuter i mål! Det är 2-2, Omar Edari. Mot sin gamla klubb, även om man inte var i Djurgården speciellt länge, så ser det lite lätt ut, men det är väldigt snyggt. Det där målet från Omar Edari. Jag är säker på att direktiven kommer även i paus. Vilan Edari, du måste ligga lite högre. Ligg där ute och vänta. Håll ytan öppen. Precis det som händer. Gott om tid. Plocka med sig bollen in. Svårt för försvararen. Vilken fot ska han stå på? Och sen med den precisionen i avslutet, ja. Väldigt vackert gjort av Edari. Ja, det gör han lite, väldigt lite bra. Stående. Skulle kunna vara lite aggressivare i det läget. Lite det jag är inne på, ja, när jag säger lätt. Men det är ett tjusigt mål av Sundbybergskillen, Rissne, Stockholm från början. Det är också ett, jag ska inte säga att det är ett problem. Ut. Och här är ett läge nu för Sema. Max Sema. Det är öppet här ute. Sema skjuter i mål! GIF Sundsvall tar ledningen. Och det är Max Sema som inleder målskyttet i matchen. Och läget såg nästan ännu bättre ut till en början. Han fick liksom inte riktigt tag i bollen. I första läget tvingades vända utåt. Här ser vi hur han höll på att bli ännu friare. Men tvingades ta några kliv ut mot högerkanten. Hämta in bollen. Det blev ändå riktigt bra. Ut kom Dahlin, men lyckades inte göra sig tillräckligt stor. Och Mike Sema. Med ett av målet. Sundsvalls tredje mål i årets allsvenska. Sema, tredje målskytten också. Oj, vilken snål passning. Här kommer Hallenius. Linus Hallenius i mål! GIF Sundsvall svarar. Och det är Rasmus Bengtsson som ger bort målet. Och Linus Hallenius, målskytt för andra matchen i rad. Och en av supportarna blev lite väl glad. Han kommer nog få gå hem nu. Men han firar det här 2-1 målet som Hallenius gör. Efter att Bengtsson inte alls lyckats med hemåtpassningen här. Vi ser att bollen studsar till lite för honom. Han får en halvträff bara. För GIF Sundsvall. Malmö har redan fått en straff i matchen och bränt den. Nu är det GIF Sundsvall som får nästa straff. Och situationen ser ut så här. Moros Gracia har Rosenberg emot sig. Och Rosenberg tar ju tag i spanjoren och vräker omkull honom. Och Linus Hallenius stegar fram. Lagkaptenen gjorde 2-1. Har nu chansen att göra även 3-1. Och då ser det ju i så fall väldigt, väldigt mörkt ut för Malmö. Gult kort på Johan Dahlin i väntan på straffen. Dahlin som är ute och försöker psyka Hallenius. Klart då för straffspark. GIF Sundsvall genom Hallenius och då är det 3-1.
Hallenius med sitt andra mål i matchen. Det tredje den här säsongen. Och förra årets vice skyttekung i den allsvenska fotbollen har fått en kanonstart på 2019 också. Dahlin utan chans på den här behärskade straffen från Linus Hallenius. 3-1 till Linus Hallenius. Elfsborg inte riktigt får undan bollen. Paco Nate fångar upp den och ser att Mike Sema finns här och tittar på avslutet. Det är klass. 1-1. Kvitteringen från Mike Sema i GIF Sundsvall. Riktigt tjusigt. Utom räckhåll för Kevin Storellegård. Vattan är då. Lyfter den framåt Peter Wilson. Wilson är helt fri och lägger den till reduceringen. Det är 1-2. Det är ingen offside. Och det är David Bataneros passning till ett fint avslut från Peter Wilson. Och matchen lite tajtare då. Giffarna Sundsvall får lite andrum. Eller framförallt lite luft under vingarna och lite självförtroende. Och det är en passning från Batanero där. Notera också löpningen från Linus Hallenius som kommer fram, vilket gör att det inte finns någon back på den här ytan. Och då kan Wilson hitta den luckan. Joel Cedergren pratade om det inför matchen, att om vi kliver upp med en spelare till där uppe, då kan de inte spela man-man. Max Svensson löper sig loss. Titta nu på allsvenskans hetaste vänsterfot och allsvenskans hetaste målskytt. Det är Linus Hallenius. Batanero pratar ju om vänsterfoten. Det där vet ju alla. Varför stoppar de inte det? Nej, det är på liggande boll dessutom. Så det är klart att man borde vara förvarnad när han måttar den längre passningen som är makalöst vacker. Lite insida också får han till där Batanero. Och den löpningen in från kant. Bra tajmad. Mycket, mycket vackert fotbollsmål även om du är... Fyra mål så här långt. Här kommer en ny boll för Hallenius som kan vända upp och gå på skott. Väljer att spela bollen istället till Oliver Berg. Och så kommer Batanero och bra läge med vänster. Skjuter i stolpen! Och Hallenius i mål! Ja, då är han ensam uppe i toppen av skytteligan. Linus Hallenius som ånyo uppfattar en stolt retur och trycker dit 1-0. Han är ju så oerhört vaken. Linus Hallenius som trycker dit 1-0 för Sundsvall i den 38:e minuten. Där bollen går till Batanero som skjuter. Och stolpen rakt fram till Hallenius. Den träffar på en Falkenberg-spelare. Men bollen går ändå in i nätmaskorna. Som Oliver Berg får bollen till Hallenius i mål! Han är otroligt vass i sina avslut, Linus Hallenius, sjätte målet. Han leder skytteligan, han ökar på till 2-0. Ett klassmål igen av Linus Hallenius. Ja, han är skillnad mellan de här båda lagen helt enkelt. Han är klinisk i sina avslut. Giffarna utökar till 2-0, nummer 9, Linus Hallenius. Ja, det är otroligt bra precision med en fin passning av Oliver Berg och Hallenius trycker i 2-0 för GIF Sundsvall. Är på väg igenom här faktiskt. Peter Wilson kan skjuta, han gör 3-1. Han var inne på plan i en minut. Hang! Fingertoppkänsla i det här bytet av Joel Cedergren. Och Peter Wilson trycker dit. 3-1. Därmed är matchen vunnen. Hans andra mål den här säsongen i allsvenskan för Peter Wilson som startade senast. Och som idag... fick bara ett par minuters speltid. Men de utnyttjar han på bästa sätt här och rullar in 3-1 för
GIF Sundsvall. Ja, det var många sekunder. Han var på planen. 3-1, nummer 30, Peter Wilson. 0-målet från Larsson. Men Sundsvall gav inte upp. Titta här. Inhopparen David Haro, spanjoren, trycker dit 2-1 i den 85:e minuten. Och plötsligt så levde den här matchen i allra högsta grad. Efter fint förarbete av Myrestam framför allt. Men 2-1. Sundsvall sen. Tamimi uppe i offensiv yta. Batanero fejkade skott. Fick bort Per Karlsson och sköt istället med högerfoten. En boll som Oskar Linnér får mot skopan. Men den glider in bakom honom. Här finns en möjlighet. Och det är Paconati. Paconati ensam. Paconati gör mål. Och det är 1-0 för Sundsvall. Det kommer som en blixt från en klar himmel ikväll. Men det är bortaledning. Och det kommer överraskande. Och det är Paconati på sin gamla hemmaarena. Ja, det snackar vi överraskning av stora mått. Missförstånd i Malmö försvaret där Oskar Levick passar fel och sen är han uppmärksam också. Det måste ju ändå ge cred till Paconati som är med på felpassen och bryter kommer in. I sin 10:e match. För Sundsvall gör han sitt första mål. Och ni förstår varför, det är inga stora gester. Det är framför sin gamla hemmaklack han gör det här målet. När han kom tillbaka från Italien så blev det Sundsvall istället för återkomst till Skåne. Det upp kanske. Spelar ut till Paconati igen. Inspelet där mot Peter Wilson och så kommer Eriksson och gör 1-0. Sin andra start för säsongen, Tobias Eriksson. Som fyller upp för David Batanero, målskytt i Norrlandsderbyt för Sundsvall. Tobias Eriksson i sin andra start för den här säsongen. Har ju hoppat in ett gäng gånger. 5 gånger för att vara exakt. In på Bataneros plats som är avstängd i den här matchen. Och det är han som dyker upp i straffområdet. Bra mottagning. Avslutet. Det är ju ett riktigt klassavslut från Eriksson. Med vänstern får ner den där perfekt. Ner i stolproten. Ingenting att göra för Ali Keita. Men det kommer såklart att funderas och vändas och vridas på allt. Här kommer Peter Wilson! Och det där är ju ett mål! Av högsta klass, var kom det ifrån? Det kom från ingenstans och Peter Wilson. Med sin första målchans, det där är ju ett formidabelt avslut. Vi är i minut 89, men tänk om Sundsvall skulle få poäng i den här matchen. Det känns ju som att man har ju inte ens varit i närheten. Men nu är fakta, 89:e minuten. En möjlighet och helt plötsligt kom. Men spanjor blir i alla fall Batanero såklart och viker i mål. Det kvitterar till 1-1. Carlos Gracia är det som nickar in kvitteringen. Och det är inte långt efter att Hammarby har gjort 1-0 i matchen. En riktigt, riktigt bra frispark av David Batanero och Blasevic på väg ut. Tvekar och går tillbaka igen. Här måste jag bestämma sig såklart. Ska han ut eller ska han inte ut? Mot Jonathan Tamimi. Solheim och Tankovic. Tankovic på bollen. Wilson vill gärna komma dit. Kruppas undan lite lätt. Och Tobias Eriksson skjuter i mål. Och får han göra ett mål Tobias Eriksson. Efter 2 bra möjligheter i första halvleken. Han nätade i omgång 12 också. Några matcher längre fram. Och framförallt det är 2-2. Kvarten in på den andra halvleken.
på Tankovic där. Och sen är Eriksson involverad där, når inte bollen. Wilson får en knuff. Och sen ja, inte det där lättaste i alla lägen att få ner den där bollen. Roger, kan han hitta emellan? Han hittar ut mot Paconate. Den där bollen är riktigt bra. Sonko Sundberg och så missar med en Siro. Vem är först på den? Det är Oliver Berg. Och det är 1-0 i Sundsvall. Det blev en yta där och ett läge för norrmannen mitt i straffområdet, Oliver Berg. I den 11:e matchminuten får patronerna jubla mest. Tanken att nå till Mark Mascosta där inne. Och så är det lite otur men också svagt försvarsspel, inte minst då av Samuel Mensiro som inte får undan bollen, skjuter hål i luften här. Där. Med full satsning, full kraft missar han. Bollen skarvas i mål! Det kommer en omedelbar replik ifrån GIF Sundsvall. Och Erik Björkander gör 1-1. Ja, det var verkligen svar på tal från hemmalaget. Offensiv frispark kort efter 0-1 målet. Då är det backen Björkander som får en liten touch på den bollen. Fin frispark som vanligt från Batanero. Snart redo, ja. David Batanero. GIF Sundsvall hörna in mot första stolpen. Där kommer nicken och där kommer ett dark kvittering. Det är Omar Idari. Som är sist på den där bollen. I röran där framför mål. Det tog inte många minuter för GIF Sundsvall att få dit 1-1 målet. Ja, då samlas hela gänget där. Och firar med de som sitter på bänken och tränarna och alla ledare. Efter det här målet. Ja, när man får gott om tid på att organisera sig. Ett Djurgården som, kan det vara så att det är första målet man släpper in på en defensiv fast i år. Hur som helst, bra gjort av Sundsvall. Ja, det kanske är så att det där är sist på den där. Man firar vilt i alla fall. Ja, Omar Idari som gjorde mål i premiären också på Tele2 Arena. Det betyder 2-2. Djurgården hade ju 2-0 efter 16 minuter i premiären den 1 april. Sundsvalls fjärde hörna i matchen. Mot Gracia som är först på den där. Hägg Johansson kan inte hålla den och det är 1-0 för Sundsvall. Och det är Carlos Gracia som nickar in målet i den 43:e. Och visst är det en fast situation. En riktigt bra hörna från Batanero. Och Carlos Gracia får stå ganska omarkerad där i straffområdet. Och nickar in 1-0 för Giffarna. Titta här, nummer 16. Får stå väldigt omarkerad. Lukas Hägg Johansson är där men lyckas inte hålla bollen. Ja, det var lite märkligt att Gracia fick stå så pass ensam. Gracia som kommer här och det är nära att han når den. Och så skott då, och det är mål! Det är 2-0, det är Paul Ruige. Och återigen är det ett hörnmål från Sundsvall. Paul Ruige i den 63:e minuten och Sundsvall har 2-0. Jag snackar om effektivitet på fasta situationer. Precis som i första halvlek gör Sundsvall mål efter hörna. Och har 2-0 nu. Efter den här fina Batanero-hörnan. Och vilken träff han får. Paul Ruige.
utom räckhåll för Lukas Hägg Johansson. Får den där tätt in till stolpen. Och bra fart på bollen nere också. Två spanska mål på guldfågeln. Ger GIF Sundsvall just nu. Kosta vattar ner och så kan släppa den där till Wilson som får bollen på hälen. Här kommer Tobias Eriksson. Spelar ut här då till Blomberg som kan skjuta. Blomberg tar sig in i mitten. Skjuter via kroppen här på Daniel Jarl. Och han vill ha det till straff det där Blomberg. Men jag tror faktiskt att den är ganska klart. Nej. Det är straff. Det är straff. Den tar på armen. Det är straff. Jag tyckte att han pekade på hörna, men det är straff för Sundsvall. Det är straff och David Batanero har lagt bollen på straffpunkten. Vi kollar på det igen. Blomberg skjuter. Daniel Jarl. Ja, visst är det straff. Han får den ute på armen och gör sig större med hjälp av armen. Man kan säga att upp mot axeln, men det är ju på utsidan triceps någonstans den träffar. Batta ner och vid straffpunkten för möjlighet att skjuta en boll fram till 1-1 och Sundsvall som är i desperat behov av poäng. Batta ner och mot Lukas Jonsson. Och för GIF Sundsvalls framtid både som fotbollsförening och allsvensk klubb så är det här en monumentalt viktig straff. Batanero då mot Jonsson. Batanero skjuter. I mål! Det är kvitterat på NP3 Arena i Sundsvall. Och Tony Gustafsson står där nere på linjen och bara vevar framåt, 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 framåt. Batanero kvitterade Blombergs skott som alltså tar på handen. På handen tar det såklart inte, men på armen. Och det är kvitterat med Bataneros andra mål för säsongen. Tony Gustafsson som var nere direkt på målet och menade bara på rulla på, framåt, framåt, framåt. Och så blir det ett gratisläge här då när Jarl missar. Wilson kan spela ut för Omar Edari. Det är faktiskt 6-5 anfall här. Och Edari skjuter. Och Jonsson släpper i tur. Och det är 2-1 till Sundsvall. Tobias Eriksson. Sundsvall har vänt på en minut på hemmaplan mot Sirius. Och vilket sker i matchen. Vad är det som händer på NP3 Arena? Och det är Jarl som först drar på sig straffen och sen ger bollen till Sundsvall som sätter 2-1. Och någonting som kan ändra hela bottenstriden i allsvenskan. Eriksson kommer in och sätter tvåan. Kan utmana Larsen. Har det där med sig, går förbi Larsen. Bra utan Wilson. Wilson håller i och spelar och det är boll! Johan Blomberg nickar in 1-0 för Sundsvall. Första målet till Sundsvall för Johan Blomberg efter läckert förarbete av Peter Wilson. Och Norrköping släpper in ett mål igen. Det hör ju inte till vanligheterna, men det är Wilson som tar sig förbi Larsen. Håller i kallt också, så skickar han den mer eller mindre i pannan på Blomberg. Ja, fint gjort av Wilson. Bra passning dessförinnan också av Tobias Eriksson, men Wilson visar att han är betydligt kvickare. Blomberg finns på rätt position. Och så är det skottläge för Edari i mål! Ja, vilket mål av Omar Edari! Det är 2-0 för Sundsvall. Wilson fick en riktig smäll i huvudet i samband med målet, men är uppe på fötter igen. Och publiken såklart nöjda när Edari får drömträff. Blomberg med ett bra inlägg där Wilson är och hugger, så Edari på volley. Det är ju stenhårt.
Tredje målet för säsongen för Edari. Isak Pettersson och Norrköping släpper in två mål. Det där tajta Sundsvallsförsvaret. Nu kommer istället Berg med bra läge för Sundsvall. 3-3 läge. Berg spelar emot Wilson. Wilson tar emot. Wilson skjuter i mål! Det är 3-0 för Sundsvall! Vad är det som händer? Tre insläppta för Norrköping på 40 minuter. Wilson med sitt fjärde mål. Det är en blixtsnabb omställning. Berg hittar in till Wilson som placerar in den bakom Pettersson. Han gör mål också, Peter Wilson, efter att ha stått för framspelningen till 1-0 målet. Han har andra bollen. Missförstånd mellan honom och Thorarinsson. Och då kommer Berg. Blomberg sticker centralt. Blomberg får den passningen också. Är ensam. Blomberg kan spela, men gör mål själv! Blomberg gör 4-3 för Sundsvall. Andra målet i matchen för Blomberg. När Norrköping ställer till det för sig och bjuder på den kontringsmöjligheten. Det är Berg som elegant spelar fram till Blomberg. Sen är Blomberg självisk. Men det har han ju råd att vara när han sätter dit bollen också. Det är en bjudning från Norrköping. Man blir av med bollen och ger det kontringstillfället. Ja, bra duellspel. Bollen hamnar hos Eriksson som lyfter fram mot Peter Wilson. Wilson i bra läge. Wilson får vända in. Och då är det Helsingborgs fötter. Fyra stycken i vägen. Omar Edari tar tillbaka bollen. Bra av Holgersson. Ut mot Gracia. Bollen in för Olsson och skarven i mål! Åh, vad snyggt! Tobias Eriksson 1-1. Ja, har man haft ganska enkla möjligheter att göra mål tidigare så här lite svårare. Men nog så skickligt av Tobias Eriksson att hitta rätt på det där inlägget från Dennis Olsson. Och då vevas det på igen för marsch framåt. Ja, det är ett perfekt inlägg. Ja. Där hade han mer eller mindre kunnat stänga matchen. Så kändes det i alla fall. Istället så skulle Sundsvall närma sig det nödvändiga resultatet i Solna. Blomberg gjorde nämligen 1-1. Johan Blom.